I detta avsnitt är det dags att se över vår rototilt. Och ja, när allt verkar fungera ska den provköras. Och vad kan hända då? Jo, man kan köra fast med H7, ja. När vi köpte H7 så köpte vi även en rototilt till den. Jag tror den ska heta Maxbro. Den har vi ju aldrig använt. Så jag tänkte det börjar bli dags att kika lite på den nu. Försöka få koppla på den och fixa lite. Den har inte varit igång på massa år. Elkabeln är ju liksom inte i ordning. Jag tänkte jag krokar i den här så får vi se vad som händer. Jag vet jag köpte och bytte en slang här som var kass när vi hämtade den. Men japp, vi testar. Denna rototilt har totalt 5 slangar. 2 grövre som är till tilt och rotation. 3 klenare. Och då är det 2 som är till skoplås och 1 som är till läckageolja. Jaha, det blev en sväng idag och skaffa lite nya nipplar här. De var lite sletna och tjuriga, jag får ihop rätt rostiga med för den delen. Till rototilten är det nu då. De här slangarna är ju till skoplåset tror jag. Plus en extra som är till dränering om jag fattat rätt. Så nu ska jag mecka och byta lite nipplar här. Se om jag kan få ihop det. Sen är det ju då kablarna här med. Jag tänker jag ska ta och plocka ur den där och så ska jag sätta ihop dem. Så jag kan provköra. För man växlar ju mellan rotorn och själva tilten där. Med ett par knappar. Eller knappen på joysticken är väl egentligen. Tror jag. Så jag ska skriva ut sladdarna här på denna. Kanske jag skaffar en sån dosa i framtiden. Så här ser det ut på rototilten. Så 2:an där har jag lossat den här kontakten. Och så har jag mätt från kabel 2 som vi ser här. Upp till anslutningen här. Så satte jag ihop den med jord, den gröna. Den andra, den tredje här, den var inte ens inkopplad. Så det är 1:an och 2:an där nere som vi precis såg. Så jag tänkte jag ska dra igång nu och mäta på maskinen. Vilken av de här det kommer ström i när jag kör på min knapp. Så ska den kopplas till den då som jag tror är plus. Så vi testar. Det är ju så att 2 av de här är till skoplåset och en är ju någon läckage eller dränering eller till tankenledning. Jag tänkte jag skulle snå av den här nu för ska jag se vilka som är till vad. Så jag inte sätter fel.
Här sätter gubben fast buntband med olika färger för att märka upp slangarna. Japp, nu har jag meckat och mätt och grejat lite. Det sitter ju ett relä här nere, det är eftermonterat strömmen här till rototilten. Och den ska nog sitta på denna knappen. Eller det ska den. För jag har hittat kablarna här nere, så ett relä och en egen säkring på det. Nu verkar den knappen vara paj. Så jag har tillfälligt satt en sån här för att kunna testa och utvärdera lite. Så kanske att ni hör om det klickar nu om jag är riktigt tyst. Jag ska bara sätta på strömmen först. Testar vi. Så nu sitter knappen i alla fall och funktionen finns ju i denna då. Får vi se lite om jag ska sätta fast den här eller om jag ska ta och beställa en ny knapp till joystickarna. Men nu ska jag ut och mäta lite och se om jag lyckats få till det där ute. Så då testar vi. Ja, men nu har jag mätt lite grejer så den här har vi faktiskt, det ger utslag med brytarna inne. Så i ena läget så är det 0 och andra läget är det 24 volt. Så den ska jag koppla ihop med den andra svarta som går till rototilten här. Sen har ju den fått signal. Vi ser om spolen funkar på rototilten också. Nej, säkringen rök till strömkabeln, alltså det funkade dåligt. Fortsätta felsöka bara. Ja, men nu börjar det närma sig. Nu har jag fått en skoplåset, det funkar också. Vi ser här att den är ute nu. Så det funkar fint med slangarna, de här 3 små smala. Det var ju 2 till skoplåset och sen var det ju en som var till dräneringen då. Till rotorpumpen, eller så här, till rotordelen i alla fall, till motorn där. Men det är ju fortfarande den här ventilen som ska skifta mellan tilt och rotation. Så jag funderar på om jag skulle ta och provköra den, koppla på ett ström på den. Testa den här istället. Jag grejer vidare. Det verkar vara fel på denna, för jag har provat att koppla ström direkt på spolen här och det funkar fint. Men när jag mäter här så är det liksom, den måste vara kortsluten för det är ström på bägge hållen och tjofaderittan här. Så jag ska testa klippa bort den. Då är det dags för nytt test igen.
Ja, men det där var inte helt tråkigt. Rot och tilt på den gamla H7. Jag tror jag ska ta och smörja till den här och sätta på en skopa och gräva lite. Eller rensa ett dike eller något. Ja, men kul. Nu när jag skulle koppla på skopan här så inser jag ju att jag har ju skimsat skoporna, eller vi har skimsat skoporna för att det inte ska glappa för mycket. Så den här behöver vi också matcha nu, för vi har skimsat ganska hårt på skoporna, så detta är lite för mycket på rototilten. Såklart den behöver ju ha samma som grävmaskinens originalfäste för att skoporna ska vara schyssta då liksom. Så nu måste jag ta bort lite på den. Jag har lossat här för de satt inte så här lätt. Det fick jag ta med rör och grejer för att få till det här. Det var ju så stor skillnad så liksom skopan stod ju rätt ut så här, så låste ju alla i ens. Så det är ju väldigt mycket på denna jämfört med maskinen. Ta bort 2 tunna plattor tänker jag börja med. Eller vi tar bort alla tunna plattor. Antingen så är det för mycket skit bakom denna eller så är den för lång. Ja, den är inte för lång, den har för hål rätt igenom. Då blir det ett nytt försök. Ja, men det känns ju hoppfullt. Den fuktar ju och grejer lite här, så jag får ju ta och skaffa lite nya tätningar så vi kan byta sen. Så den behöver lite kärlek, den gamla stackaren. Ja, nu har det ju krånglat lite här.
Jag skulle ju testa lite med rototilten när jag kopplat i den. Och dikat till lite. Men så gav sig typ ena sidan, den närmast diket såklart. Så lite jobbigt läge. Börjar luta lite otrevligt mycket tycker jag. Får se hur det här går. Stackars Åke. Ja, då ska vi se om det går att komma loss här då. Och för att spara på rototilten så kopplas den bort. Det är väldigt mjukt här. Ja, som ni ser är det väldigt klabbigt. Så det är inte så lätt att hitta ett bra ställe för skopan. Men i diket, där är det stenbotten. Så där kan man sätta ner skopan ordentligt. För sen får man ju trycka upp då för att lyfta maskinen och sen kunna köra framåt då. Ja, det är ju lika bra att passa på att lägga igen surhålet när man ändå är här och fixar. Här hörs det väl att vi har ett glapp i skopan. Alltså att vi behöver skimsa då, så det blir ordentligt. Ja, då ska man vidare
och rototilten ska med hem. Det där var ingen rolig upplevelse för nybörjare kan jag säga. Jag är nästan religiös nu. Gott att greja med maskinen på fast mark igen. Ja, en lärdom blir att man inte ska svänga mer än nödvändigt när det är blött och väldigt mjukt i marken. Tack så jättemycket för att du har tittat. Glöm inte att trycka på tummen upp och prenumerera och hype-knappen. Ha det gött! Hej då!